Malmö behöver en ny mässhall och det verkar som om Hyllie är den självklara platsen att bygga en ny anläggning på. Stadsbyggnadsnämnden har godtagit ett förslag till detaljplan som gör det möjligt att uppföra en mässanläggning plus bostäder norr om Malmö Arena. Den nya anläggningen är tänkt att på sikt ersätta den nu stängda Malmömässan i Västra Hamnen, där Diligentia har omfattande planer på ett helt nytt kvarter.